Genom att både göra en analys och att faktiskt fråga de som bor i Blekinge så fick vi fram användbar kunskap om bostadsmarknaden. Jag heter Jenny Rydqvist och jag jobbar som strateg inom samhällsplanering på Region Blekinge. I Blekinge råder det bostadsbrist samtidigt som det byggs få nya bostäder i jämförelse med andra län. Vi har samarbetat med Länsstyrelsen i Blekinge och tagit hjälp av en extern konsult som har analyserat och beräknat behovet av nya bostäder. Bland annat genom att intervjua 1000 Blekingebor om deras behov och om hur de vill bo. Tack vare arbetet har vi kunnat utveckla en regional analysmetod gemensam för alla kommuner. Med hjälp av metoden kan vi beräkna, planera och möjliggöra för byggande av de bostäder som invånarna i Blekinge efterfrågar på riktigt. Att som region jobba med analyser av bostadsmarknaden är ganska nytt. För oss var det helt avgörande att göra detta tillsammans med Länsstyrelsen i Blekinge. Kontakta gärna mig om du vill veta mer.